det känns jättekul. Vi är väldigt revanschsugna inför den här matchen. Vi var inte nöjda med förra matchen, så att det ska bli jättekul att få avsluta på LF. Det var en ganska tuff bortaresa som ni har varit på nu, med förlust mot Rosengård och kryss nu senast mot Vittsjö. Vad är det som ni ändå tar med er från de matcherna? Ja, alltså, vi jobbar och sliter i 90 minuter och vi gör mycket bra grejer där. Men alltså, för att ta nästa steg så handlar det om att vinna fler dueller och löpa mycket mer i djupled. Så att det är väl det vi tar med oss till matchen på torsdag. Får vi någon tippning på slutresultat? 3-0. 3-0. Gör du någon mål? Ja, 1. Härligt. Lycka till. Tack.